Nous abordons maintenant le 11e point à notre ordre du jour, la promotion du développement par le commerce. Notre rapporteur är Monsieur Svensson och jag ger dig ordet med en gång, herr Svensson. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, inledningsvis skulle jag något vilja nämna om bakgrunden till det här betänkandet. Det här betänkandet ska utgöra hälften av parlamentets svar på kommissionär de Guchts meddelande att skräddarsy handels- och investeringspolitik för de länder som bäst behöver det. Det kom redan den 27 januari i år, alltså för snart ett helt år sedan. Att jag säger att det här betänkandet ska bara omfatta hälften beror på att min kollega från EPP-gruppen, Madame Tokia Saifi, hur nu namnet uttalas kanske inte var rätt, hon skriver ett parallellt betänkande på samma ärende i INTA-utskottet. Att vi från parlamentets sida inte yttrar oss förrän nu beror alltså till stor del på, ska man kalla det, en liten dragkamp för att vara vänlig mellan INTA och DV, rörande vilket utskott som egentligen har specialkompetens att bemöta meddelandet. Från INTAs håll menar man att eftersom det var handelskommissionärens meddelande så skulle betänkandet vara INTAs. Det argumentet kan man ha viss förståelse för. Samtidigt tycker vi i DV förstås att vårt utskotts specialkompetens är minst lika viktig i just den här frågan. Efter, som ni då förstår, långdragna förhandlingar som fördes mellan INTA och DV gjorde slutningen en tämligen strikt uppdelning av ämnesområden som vi, de båda rapportörerna, har åtagit oss att efterleva. Det är meningen att de två betänkandena tillsammans ska utgöra en helhet. Inte att de ska överlappa eller för den delen konkurrera med varandra. Om det är så att någon kollega saknar något särskilt politikområde eller någon infallsvinkel i det arbetsdokument vi nu ska diskutera, så kan det alltså vara för att det enligt uppdelningen som gjordes täcks i Madame Saifis betänkande istället. Och det är ju då en viss bekvämlighet för mig att kunna säga det. I detta sammanhang skulle jag vilja passa på att tacka mina vänner på DV-sekretariatet som varit inblandade i förhandlingen utskotten emellan och verkligen kämpat för att DV skulle få så mycket inflytande som möjligt i den här frågan. Och nu ser vi fram emot att sätta igång på allvar med betänkandet. Med det sagt skulle jag gärna presentera min syn på den internationella handelns roll för utvecklingen i världen och vad som behövs för att handeln verkligen i högsta möjliga grad ska gynna utvecklingen i de fattiga länderna. Som nämns i arbetsdokumentet är jag övertygad om att handelsområdet är ett av de absolut mest relevanta politikområdena för EUs samstämmighetspolitik för global utveckling, PCD. Rätt använda kan de handelspolitiska instrumenten ha en större effekt på utvecklingen i fattiga länder än vad många biståndspolitiska insatser klarar av att uppnå. Det viktiga är att EUs handelspolitik gentemot utvecklingsländer måste ha som huvudmål att tjäna och stärka resultaten av vår biståndspolitik. Det måste vara vår, som jag ser det, grundinställning. Det här perspektivet nämns förvisso i kommissionens meddelande, men det sker liksom i förbifarten och hade kunnat formuleras än tydligare. Det saknas till exempel en diskussion om utvecklingsvärdet av olika slags handel och om hur detta värde kan maximeras. Likaså nämner kommissionären bara i förbigående att öppnandet av handel, om det inte sker på ett genomtänkt sätt, också riskerar att ha en del negativa effekter för utvecklingsländerna. Det måste vara vårt uppdrag som utvecklingsutskott att sätta fingret på de här områdena eller ämnena för att se till att den positiva ekonomiska utvecklingen som kan komma genom ökad frihandel också omsätts i social och långsiktigt hållbar utveckling. För vi vet ju, fru talman, att ekonomisk utveckling utan mänskliga fri- och rättigheter är något oacceptabelt. Vi vet att demokrati och mänskliga rättigheter är en absolut nödvändig förutsättning för långsiktigt hållbar social utveckling i ett land.
Därför bör också EUs handelspolitik innefatta som tydliga mål att respekten för mänskliga rättigheter efterlevs, och metoder för att förverkliga mänskliga fri- och rättigheter måste ju också finnas inom ramen för handelsinstrumentet. Vi i EU får inte under några omständigheter se handel med utvecklingsländer som en chans att sko oss på de utsattas bekostnad. Vi ska ha seriösa och jämlika förhandlingar och handelsrelationer med de här länderna. Det får inte heller, som tyvärr ibland varit fallet, finnas något utrymme för protektionism från EUs eller enskilda EU-medlemmars länders sida. Vi måste inse att om de internationella handelsavtalen vi ingår med utvecklingsländer ska få full effekt för dessa länders ekonomiska tillväxt, är det inte orimligt att vissa uppoffringar görs även från vårt håll, precis som krävs när vi ingår handelsavtal med andra partners i världen. Självklart kommer det finnas utrymme i själva betänkandet att utveckla mer av resonemangen från arbetsdokumentet och gå in mycket mer på detaljnivå när det gäller vår grundinställning till handel med utvecklingsländer och konkreta åtgärder för att den ska göra så mycket nytta som någonsin möjligt. En viktig punkt som jag själv skulle vilja utveckla mer är till exempel det stora moraliska, miljömässiga och sociala ansvaret som vilar på utvinningsindustrierna i de fattiga länderna. Nyss har vi talat om detta. Både när det rör sig om internationella bolag och de inhemska aktörerna i utvinningssektorn. Nu ser jag fram emot synpunkter från kollegorna här. Tillsammans hoppas jag att vi kan formulera ett bra, gediget och framåtsträvande dokument med fokus på lösningar för de fattiga länderna i största möjliga mån ska kunna delta fullt ut och faktiskt tjäna på den globala handeln. Tack, fru talman. Tusen tack, herr Svensson.